Det blåser upp på Hisingen när hösten gör entré, och med hösten så vet ni också att vi spetsar till allsvenskan. Vi blickar fram mot torsdagens möte mot Åtvidaberg och summerar 5-1 mot Bromma pojkarna med en tremålsskytt och med Peter Gerhardsson. Välkomna! Nasiru, quite a nice Saturday, 5-1 on Bromma pojkarna. Tell us your impressions of the game. Well, I really felt good, and it was a great moment for the team, not me alone, because we needed win for a long time, and it was good that we get a win there. So I think it's a happy thing for all of us as a team. Yeah, and you scored 3 goals. Can you tell us about them? Yeah, I know I scored 3, but it's not by my effort. I think it's by the help of my teammates and my coaches. That's where I was able to score these 3 goals. So I think all the credit goes to my teammates and my coaches, because they helped me in all these things. Yeah. Do you remember the last time you scored 3 goals in 1 game? Surely I don't remember, but I think it was back in Ghana, in my former club in Ghana. That's when I scored hat-trick. And I think since I moved as a professional player in Europe, this is my first time to score my first hat-trick. So it was quite a happy Nasiru on the bus home. Surely, I was very happy, because I'm really happy about that. I'm really happy about that. On Thursday, it's time for Åtvidaberg. What do you expect from that game? Yeah, it's not going to be an easy game, but together as a team, we're looking forward to get a good victory again, because all our mentality is to be in the top 3. So I think we're gonna do our best and get the 3 points. Om man tittar på de här sista matcherna, så har du ofta varit tämligen nöjd med prestation. Det har varit effektivitet som du kanske har saknat framförallt, och pratat en hel del om. Men tittar vi på de 2 senaste matcherna, så har det blivit 8 mål framåt. Börjar bli mer nöjd med effektiviteten? Ja, mot BP var det ju, jag tror, ja, vi hade någonstans 15-16 avslut, och 10 av dem var på mål och 5 är i mål. Så att vi hade under våren, när vi presterade som bäst, så under de delarna så var vi effektivast i allsvenskan. Då. Någonstans så är det man eftersträvar, att försöka omsätta antalet chanser i mål, och det gjorde vi verkligen i lördags. Ny match på torsdag, Åtvidaberg, naturligtvis nya förutsättningar. Vad förväntar du dig av torsdagen? Ja, jag ska se dem här idag. Hoppas jag om ryggen håller. Så att då får man lite mer bild. De var ju borta i Stockholm och vann mot Djurgården senast med 1-0. Och har kvalitetsspelare, inte minst Santos och Veri där framåt. Ett lag som, vi får väl se lite vad matchen idag tar vägen, för det kan påverka hur vi agerar på torsdag. Så att skaffa oss mer information om dem ikväll. Mm. Om man tittar på övriga resultat den här omgången, så var det många resultat som gick Häckens väg. 3 av lagen framför tappade poäng. Hur ser du på den toppstriden som nu verkligen spetsas till? Nej, men det visar ytterligare det vi pratar och hela tiden om. Det är att fokusera på vad vi kan göra, och det är de matcherna som vi spelar som vi kan ta poäng. Sen händer det alltid saker i allsvenskan. Allsvenskan är en tuff serie, så att presterar man inte tillräckligt bra så kan man förlora. Och nu visade liksom både Mjällby och Halmstad, som är de nere, att man kan slå topplag, och så kommer det kunna vara de här sista 6 omgångarna som är kvar. Och för oss handlar det om att hela tiden fokusera på oss och ta de poängen vi kan i våra matcher. Sen får vi se vad som händer med andra. Så att det är ganska enkelt på så sätt, tycker jag. Mm. Och då är det ju ingen tvekan om torsdag. Det är ganska enkelt där också. 3 poäng. Ja, vi spelar alltid för att vinna, så att det kommer vi göra på torsdag också.